ville aldrig dö. Vill inte det. Chock och förstämning präglar den lilla byn Knutby. En härva av religion, sex och ond bråd död. Knutby-sekten levde i sin egen värld med egna regler, egna lagar. Där och då kändes det jättemärkligt. Det är ett bevis bland flera, men det är ett viktigt bevis som man har manipulerat. Det skapar tvivel hos allmänheten. Vem har då sanningen? Det här stämmer ju inte alls överens med vad som sades i rätten. Det är förhören. Med Helge Forsberg. Här i polisens utskrift så stämmer det ju inte. Det finns andra som vet mer om vad som hände i Knutby. Sara, kan det vara så att du tar på dig skulden för att du skyddar någon annan?